spela Yatzy eller ska vi spela knäck? Eller den försvunna diamanten? Ska vi lägga pussel eller ska vi spela schack? Vara lite finare i kanten. Ska vi gömma nyckeln eller lägga patiens? Eller ska vi spela David Crockett? För man törs väl inte hoppas att du gömmer dig på land i en soptunna och lägger på dig locket. Ska vi spela Fia eller Monopol? Cronback eller löjliga familjen? Ska vi leka krigsspel med skarpa skott på mål? Eller leker vi belägring av Kastiljen? Så här har jag en lina och där är ju ditt ben. Nu går jag och hänger mig i masten. Men först innan du hoppar ska jag binda fast en sten. Och sen så ska du nog få se kontrasten. Sen kan du stå och väja tyst och våt och cool och titta på när krabbor patrullerar. Jag sitter kvar i båten och solar i min stol medan hela hjärnan exploderar. Thank you.